Ласки. Рожаю, мати, зайка небеску, та не дам не смажу, а та її вода дырки. يا جماعة صلوا على النبي وشو شوي خلونا نوصل الرسالة هم يعني بركة ليت صفر رجلنا وبوف شوك أتبور سمر بيتا ميوف لهالي تتاي بركة ليت سؤالك في بخوطة وننتي نو سوستو هيلا ميديان هيلا سواي تيتا بوريتا ويلي سوس كمي بيتيوف Marca lite of shirt stuntos in the mood albetos. Marca lite snella. Snella your man. Take two. Beat the half a broker. Be half a familiar. So was snella. Me are respect. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, shop. Yeah, slave. Yeah, Christa. Will go to Hamish boy. In Bellish. In Ulanda. Men wasser i selen, vi skickar ett budskap tillsammans. Vi vet att det gör ont i hjärtat, men vi kan inte bete oss på detta sätt. Jag ber om ursäkt, papporna gråter, mitt hjärta gråter med. Men vi ska inte gråta längre, vi ska kämpa för få våra barn. Tack så mycket så att ni förstår. انا بالنسبه لي اريد بس يعني نقطه واحده كانت كلش مهمه انه لما البوليتيك سالوا مثلا المسؤولين عن هاي المظاهرات هم جاوبوا من غير ما يسالون الاهالي يعني هم نطوا عده نقاط يعني حطوا واحد اثنين ثلاثه من ضمن اللي خلي يشوفون الاهالي المشاكل جهالهم بالشهر مرتين او لا مؤسستها قالت بعدين قال المقترحات خلينا نقول المقترحات اوكي احنا ما نريد هذا الشيء انه يودونهم العوائل المسلمه ما يودونهم العوائل السويديه نفس الشيء هم اذا غابوا الاطفال عن اهلهم اكيد راح يصيرون بدون اخلاق بدون مبادئ بدون دين جاي يطلعونهم عن الطريق قاعد يعلمونهم على العناد على التمرد يعني الاطفال نحس على الام مثلا تقول لها لا خلاص يروح يشتكي ليش؟ يعني السوسيات هم والمدارس معلمينهم هذا الشيء قاعد يفسدون بناتنا واولادنا قاعد يعلمونهم الطريق الغلط والله انت تسالني ليش ما تخلينها تطلع الساعه 11 12 بالليل يا بنت؟ ليش يا بابا انا اخلي جهالي يطلعون الساعه 11 12 بالليل؟ اذا انتم يعني الساعه 9 كلها معزله مش عندها اطفالي انا طالعين الساعه 10 11 بحب اول شغله يعني كل واحد طلع حكي هون اليوم نشلوا كثير بس مش معناتها انه لجنه الشيخه واحد عدم الطلبات انه نحن خلصنا الامر ونحن ما عدمنا شيء ونحن ما عدم ظالم عم نعطي هيدا نحن من يعني انا بالعربي شوي نحن عم نطالب بالقانون يتنفذ نحن ما عم نعطيكم اقتراح تحطوا اطفالنا عند عائل مسلمه القانون بحق الطفل بضل كل طفل له حق باحتفال بعادته بدينه بلغته بهويته هيدا بده اقتراح هيدا قانون وبده يتطبق شئتوا عم بيدو وما حرام كمان بحب اقول انه موسى معنا اليوم سمعونا ضعف كبير لموسى سوسيال طاب ولا بار في البوليتيك ومن تبقى تبورو فاميليا وفي الامس يانا كنا تبورو فاميليا ومن تبقى تبورو فاميليا ما هي مرسون
Men ännu idag så fick jag vara hemma nu tills måndags eller söndags till imorgon eller efter imorgon. Jag vill gå till min familj, de dag till mig inte gå hem. Och vad heter det? Min familj älskar mig men jag vill också gå hem, men det funkar inte. Socialen beter sig illa mot barnen, de använder våld. Och man vill inte vara hos dem, för de använder våldet mot barnen och de vi gråter. Och sen vad heter det, alla barn, de beter sig samma sak. Sen de skriker och sånt. Sen man börjar gråta och säger jag önskar att jag skulle gå till min familj. De tar oss från vår familj för ingenting. De tog mig från min familj för ingenting. De tog mig från min familj. أخذوني من عائلتي دون أبوي وأمي يعملوا شيء. أبوي وأمي ما استخدموا العصبية وضربوني، ما عملوا شيء. السويديين اللي بيعملوا لنا الفلاسيرنج عند السوسيال الفاميليا بفوسترهم، مانا الحلوين ما بيستخدموا جلادية. بيضربوا الأولاد، بيستخدموا العيام، والأولاد دايماً بيبقوا بالغرفة دون بدهم يروحوا على البيت. ولما واحد جوال ما بيطعمونه والأكل خنزير بيحطوه بيقولوا بدكم تاكلوه، بس نحن ما ماكلة ما ماكلة حتى بنموت، ونحن مسلمين يعني بحطوا خنزير ونحن ما بنحب شوف الخنزير دايما هيك الناس. Speak English because the world needs to know what's happening here. What is happening is not right. The child who just spoke in front of me could have been my child, and these are the lucky children who can't get to come back. We need to speak up because the media and the politicians have skewed this, have said that this is just a Muslim issue. It is not. It is affecting the whole of the society. It is affecting the single mothers, the all other immigrant populations. And do you know how much proportion of Sweden is not really Swedish? It affects so many people. And we need to speak up. It's something that's been talked about for many, many, many years. I am thankful that this group of people have the balls to come out and say we need to stop. We need to reform. There is something structural, systematic problem within social services, within the court systems that are supposed to uphold the laws. Because the laws are correct. There are beautiful laws, but the problem is they are not held to. The laws look out for the right of the children, and that is who I'm here to speak for the rights of the children. We want the child's best. Vi vill barnets bästa. Right? Yes. Vi vill barnets bästa. Yes. Vi vill barnets bästa. Barnets bästa med sin familj. We want the children's best, and the children's best is with family, as God created it. So that is where social services needs to change. They need to help. They are here to help us be the best families, to create the best environment for our children. Instead, what they do, they come into our house, they blow our house apart. And then when they realize, oh, sorry, there wasn't such a big problem after all,
then they create legally insecure utredning investigations, which then harm them, and then put the children in situations which harm them. Children, it's all too easy for the press to pick up on the single incidences when the social services didn't act. But where is the plea, the press and the right of the child when the social services overreact? When children are taken and they are in family homes, foster homes, who do not care? When they do not get clothing, when they are go to bed way too late, when they have so many issues, they can't talk to their parents. Oh my God, the parents are upset, the child is upset if they're talking to their parent. Which child is not upset if they are taken from their parents' arms? How is it normal that children are dragged from their parents' arms? We need to talk for the children who are traumatized. I am here talking because I have three children who have been seriously traumatized. The help that social services could have provided us would have saved us years and years and years of therapy, would have saved my oldest child many, many physical scars that she has as a result of being taken by social services. And there are so many children. I am the lucky one because I got to talk to my children in the process. I was only not allowed to talk to them for a month. But how many parents here have total unyonge bevensing? Put your hands up if you can't talk to your child at all. Look around. Is this normal? Is this normal to break the child? What damage does that do? Social services has incredible power to do good. And that is what we're asking, for them to do good, for there to be legal certainty in their investigation, for the courts to question social services, for the courts to uphold social services' rights. So for the children, we've created a little song. I don't know if you've got papers. It's the song to Twinkle, Twinkle, Little Star. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder you are, out among the world somewhere, stolen from our loving arms. Stay strong, my precious child. Mama, Papa loves you so. That is what we say to our children. Monica had the sista ord. We live in a democratic country and we need to believe in democratic processes. There is a petition online under Operation Sweet Kids. It has very valid points. Please go and sign that. Operation Sweet Kids. We need to work within the society. Kristina Skabala, mayor of the Borolisna, Rajan! It's all the people who are in the world. It's all the people who are in the world.
You can't vote, you have to say that. رجام اذا الكل بده يحكي بس كل واحد يطلع حنوقف نحن نشوش عليه وصوته ما حيوصل. يا بهادي سجلوا كلامك Tack så mycket. Jag vill börja berätta här en sak. Det är att Sverige är inte längre ett demokratiskt land. Det råder en diktatur bakom de stängda dörrarna. Men detta kommer inte ut till allmänheten då allt tystas ner. Det är mycket starka ord som jag nu går ut med. Men det är inga tomma ord. Och jag kommer att bevisa det så fort jag får en möjlighet. Innan jag fortsätter så vill jag bara säga att med hat och elakheter då kommer vi ingenstans. Vi måste alla hjälpa oss för det som händer idag måste få ett slut. Ni som jobbar inom socialtjänsten och gör ett jobb som förhåller sig till socialtjänstlagen och lagen för övrigt ska ha en stor eloge. Men ni andra, de bryter mot lagar och konventioner. Det är ni som är skyldiga. Och grunden till detta uppror sker just nu. Det är demonstrationen som hålls och som äntligen gått ut i utländsk massmedia har väckt mycket stora reaktioner hos svenska myndigheter. Man går direkt ut och påstår att det är rätt information som ges. Det betyder att utan att ens kontrollera upp om detta påstående stämmer eller inte så är det första man gör att kalla det dess information och försöker lägga locket på och tysta ner allt. Eftersom det är mycket allvarliga påståenden och kritik som riktas mot socialtjänstanläggare och ej mot hela socialtjänsten. Även om det är många människor som blivit utsatta för det här. Det handlar om något så viktigt som frihetsberövande av barn. Så borde ett korrekt agerande från regeringshåll varit att tillsätta en delegation med omedelbar verkan och undersökt saken. Är det gjort? Nej. Istället försöker man tysta ner allt och ge ut falska påståenden om att det rör sig om rätt information. Det om något är rätt information. Och har inte hemma i ett demokratiskt samhälle, då är det rent diktatur. Man skyller nu på att det är utlänningar som inte förstår de svenska lagar vi har. Eller inte förstår språket. Vad vill man nu skylla på i mitt fall då? Jag står nu upp här som ensam. Jag både förstår det svenska språket och är väl påläst om det lagar som rör detta ämne. Jag och min dotter är i allra högsta grad utsatta som ett levande bevis på att detta inte är frågan om att det är en bättre information. Utan mina ord och påstående är en sanning som det finns både skriftlig och muntlig bevisning på varenda ord jag säger. För 3 år sedan började våra helvete som mycket snart övergick till något av det mest psykiska lidande som en människa och då speciellt som mitt barn kan uppleva. Lidandet har varit så stort så det finns ingen tvekan om att vi pratar om ren tortyr idag. Socialtjänsten fick in en orosanmälan när min dotter och jag var inskriven på ett sjukhus på grund av en utredning. Hon hade god avföring som feberkoppar. Någon utredning gjordes aldrig. Istället så drogades hon ner av läkaren, den som satte orosanmälan. Läkaren gick in till henne och påstod att jag var psykiskt sjuk. Jag led av min son som var kroppsligt och det var jag som orsakade min dotters dåliga mående. Efter cirka 30 minuters samtalstid med mig. Socialtjänsten, de kom och tog min dotter. Vi slet ifrån varandra. Precis som många av er som står där har blivit utsatta för. Det sattes även in ett umgänges- och kontaktförbud direkt. Och innan rättegången fick jag genomgå en psykologisk utredning.
Den visar att jag varit i Mjölkhausen by Kloster eller lider av några fysiska sjukdomar. Läkare upprättade ett falskt läkarintyg. Fullt med lögner, de socialtjänsten lämnade in till förvaltningsrätten. Däremot gjorde socialtjänsten inte en enda utredning av mig som mamma, mina föräldraegenskaper eller ens ett hembesök. De upprättade en BBC, men dess viktiga undersökningsmoment struntade de. Jag anklagade nämligen för att slå mitt barn dagligen. Jag utsatte henne för både fysisk och psykisk misshandel. Jag var gravt alkoholiserad. Jag bedrev modellverksamhet i hemmet. Jag skulle komma med maffian för att utslagda frita av min dotter. Så det var inga små anklagelser. Trots detta så överlämnade tvinget till polisen. Hon fick inte utreda trots att jag tyckte att jag var. Naturligtvis förlorade jag målet. Vilket väger tyngst tror ni i ett myndighetsunderlag för en läkarutlåtande jämfört med mamma med detta register? Förvaltningsrätten får inte vara läkarintyg för fullt med lögner. Eller en socialtjänst eller förbrydda ord. Ej heller visste de att socialtjänsten ej fullgjort sin utbildningsskyldighet. Att de istället utsatte mig till grovt förtal till både HCM-personal och min stackars dotter som nu har hjälpt mig för. Hon har fått höra en vis av pojken som stod och vittnade arbetsrätt. Att jag var psykiskt sjuk orsaken till hennes dåliga mående var då vill jag bara säga att vi måste få till ett demokratiskt samhälle. Och vi måste få våra utredningar noggrant utförda. För det här är diktatur. Tack Kristina! Hallå! Vem är muslim? Vem till? Vem av alla muslim kan ni visa med handen? Vem är krist? Visa mig! Krist! Alla religion, säga alla religion. Om ni säger alhamdulillah på guden, guden ska jag be ett barn. Slubbuk mohalo, ni här igen. Inte med slubbuk mohalo. Kina har min hand, elik malmo. Mutsuit elik, anna qavid atfair. Kina har min hand. Säg alhamdulillah. Säg, kan ni säga till guden, guden kan höra er. Jag måste boka min barn. Jag har min mamma. Det är därför jag brukar inte allt. Jag gör ju skolan bra. Och jag brukar med ingen. Jag har alla vänner. Ditt barn blir taget. Hur överlever du utan att argumentera och kämpa för dina barn? Vi samlas som familj med kärlek för våra barn som har blivit omplacerade. Och nu vill de adoptera bort våra barn och förflytta vårdnaden. För de har strypt vårt umgänge alldeles för länge. Vi har inte fått se våra barn. Och hur kändes det med orosanmälan för din integritet? Hur var de mötena med socialen?
Vi behöver du berätta och komma fram och de mötena var för dig för att vi ska ta reda på hur det egentligen fungerar med socialtjänsten. Där socialtjänsten berättar vad de tycker och tänker och tror utan att det här ska vara någonting som fungerar för alla. Vi behöver ett nationellt opartiskt system. Utan att ha de här tycker och tänk som socialtjänsten lägger ner i deras utredningar. De berättar inte fakta, utan vi behöver ett program som sorterar och bedömer risken utifrån information, inte antagande ifrån socialen. Har du ansvar inom VVS eller som elektriker, så har du ansvar för att göra rätt. När du jobbar inom socialtjänsten så har du möjligheten till att göra väldigt mycket fel utan att du hålls ansvarig för det. Vi behöver att tjänstemannansvaret kommer tillbaka in. Socialtjänstens nya yrke ska bli hemtjänsten. Familjen och släkten ska vara första plats där socialtjänsten ska placera ett barn, inte sista. Vi behöver se till att socialtjänsten inte separerar eller tvingar folk till att flytta utan att de har gett resurser först i familjen. Just nu sitter Sverige och förväntar sig att vi ska kunna deras osynliga svenska kultur utan att de lär den till oss. Vi behöver veta till exempel att det är förbjudet i Sverige att säga nej till ett barn. Vi behöver veta att i Sverige så ska du hälsa ditt dagis, ditt barn på dagis innan 12 månader. Institutioner som tvingar till en samhällsnorm som inte existerar. Barn får propaganda från staten, men budskapet når inte arbetande föräldrar. Tiderna måste förändras och det är dags att anpassa oss. Socialtjänsten ska ner på marken och börja jobba lite. Inte bara diskvalificera föräldrar utan ge möjlighet att kvalificera in dem igen. Med kärlek och resurser för familjen. Frågar inte du dig egentligen var pengarna tar vägen? Frågar inte du dig egentligen vad det här kostar för samhället? Du vet att ett placerat barn kostar mellan 3 500 till 22 000 kronor om dagen. Låt mig göra matten. Om vi tar 3 500 och vi halverar det, så vi säger 1700 för ett barn, vilket är under normen. 365 dagar, det är 620 000 för ett placerat barn på ett år. Vad har ditt barn kostat under normbeloppet? Hur många diagnoser har ditt barn? För du vet, ju fler diagnoser de har, desto mer kostar ditt barn att placera. När socialtjänsten väljer att diagnostisera, tvångsmedicinera ditt barn, erbjuda dem tobak och alkohol, utsätta dem för trauma på HVB-hem och SIS-hem, någonting som inte hade hänt hade de varit hemma. Föräldrarna går i förlusten här och familjen behöver hjälp. Hjälp dessa barn och hjälp dessa föräldrar. Just nu sitter barnen isolerade, hjärntvättade och neddragade. De har blivit rånade av sin tid, sin familj, rånade av kärlek, kidnappade under LVU och förstod inte vad har gått fel. De blir sålda till olika privata bolag som vi inte kan anmäla. Polisen tar emot anmälan och IVO är socialtjänstens hejarklack. Det gör inget för folket och vi är känns som att vi har tappat hoppet. Men just nu samlas vi allihopa, enade mot barnhandeln. Hoppet är uppe och vi vill ha våra barn. Det är ett demokratiskt land och vi har rätt till att demonstrera som syskon för att få vår röst hörd och för dem som inte har en röst eller kan vara här och tala ut. Vi står för er! Tänk ett barn som pratar två språk. Vi är smartare än en 80-åring som pratar ett. Deras bibliotek och nyhetsvärld är större och de har fler möjligheter till begrepp om insikt än många andra. Vi behöver samhället för att inse att vi behöver kulturer. Vi behöver förståelse, kärlek och tålamod och respekt för familjen. Så just nu vill jag uppmuntra alla familjer som har upplevt en orosanmälan. Familjer som har kontakt i andra länder. Just nu, jag uppmuntrar alla att ta kontakt med ambassaden. Vilket språk du än pratar, kontakta ambassaden i alla länder. Ta reda på de barnen som blir borttagna där. Hur fungerar det med organisationerna och föreningarna?
Vi behöver fler som tar kontakt med organisationer i olika länder så demonstrationer kan vara där, för även där tas barn ifrån sina föräldrar. Föräldrar vill ha sina barn, och de föräldrar som inte vill ha sina barn, de sticker. Föräldrar som vill ha sina barn står på gatan idag. Så jag har en gåva jag vill ge er allihopa. Är det så att du vill ha handlingar? Vill du begära ut handlingar? Har du inte fått handlingar på socialtjänsten? Låt mig berätta vad det är du ska göra. Du behöver skriva till socialtjänsten. Helst ett e-mail eller sms. Säg till dem, mellan detta datumet med dessa personerna vill jag ha ut handlingar. Du skriver till dem till exempel mellan sekreterare och familjehemmet att du vill ha ut informationen mellan 7-10 arbetsdagar. Är det så att du inte får dem så går du till förvaltningsrätten. Du tar med dig ett USB till socialtjänsten så du självklart inte ska behöva betala för dokumenten. Och sen går du till förvaltningsrätten, socialtjänsten inte har gett dig dina papper. Hänvisar dem till att du har begärt dessa handlingar och du ska få dem ifrån förvaltningsrätten. Helst inom 14 dagar. Så det är faktiskt en hälsning ifrån Sveriges modiga advokater som kämpar för barnens rättigheter och resurser till familjen. Jag tackar för mig. قبل ما بلش كلمتي اجاني اتصال من شوي من بيو لمحمد علي خان. هو كان جاي على الطريق لهون كرمال يحكي كلمة ويوجه كلمته للسياسيين ويوجه كلمته للعالم الموجودة هون، بس وقفوه بهلسنبوري بعتقد يا بفالكنباري وما خلوه، يعني كانوا قاطعين الطريق وما خلوه يجي لهون على مالمي. بس هو بده يوصل شغلة، هو بيو لمحمد علي خان. محمد علي خان يلي مظلوم، يلي انخطف من أهله بحجج واهية، انخطف من أهله بدون إثباتات، يعني بفيلا جرندر انأخذ بس كرمال يعني هيك يصير فيه حزازيات ولحتى يكبلوا له إيديه لبيو. محمد المظلوم له 4 سنين ما شاف أهله وأهلاته ما شافوه، ولد 4 سنين ولا سامعين صوته ولا عم بشوفوا صوره ولا بيعرفوا عنه شيء. نحن ما بنحكي شو أهلاته، ومثل ما أنتوا عم تألفوا وشو عم تكذبوا، نحن بهمنا الولد الصغير المظلوم يلي حيرمينه من أهله، حيرمينه من عيلته، حيرمينه من بيته، حيرمينه من كل شيء. جربوه عريضه، غيرتوا له اسمه. ببلش كلمتي بتحية للأحرار، بدي اياكم تصرخوا تحية للأحرار. مشاهدي لك تحية للأحرار، تحية للشرفاء، تحية لمالنا ولشعب مالنا، تحية كبيرة للأهالي الأبطال يلي نزلوا وعلوا الصوت وقالوا لا للظلم، تحية للأطفال يلي عم بكافحوا وعم يتحملوا معاناة الأسر ومعاناة خطف من أهاليهم، إن كانوا بدور الرعاية أو إن كانوا عند العيال الحاضنة أو إن كانوا بالسيسام يلي هو عبارة عن حبس للأطفال. نحن كل يوم عم نصير أكثر وأكثر، إرادتنا قوية وعزيمتنا أقوى، ونحن ما تعودنا نسكت عن الظلم ولا تعودنا نسكت عن حقنا، وما حنتراجع عن المطالبة بإرجاع أطفالنا لحلمنا. أنتوا سرقتوا من بيوتنا الفرحة، سرقتوا البسمة من وش أولادنا، سرقتوا التهتة من وجوه الأهالي،
لبسوا القوانين، وكل يلي بهمكن انكن تخطفوا اولادنا منا وتقبضوا عليهم مصاري وتمارسوا علينا ضغوطاتكم. من قالكم ضغوطاتكم ما حتوقفنا عن المطالبه بحقوقنا وما حتخوفنا، لانه مثل ما هلا شايفيني وشايفكم حيرجع اولادنا عن قريب باذن الله وما حترهبونا. اجتنا رساله امبارح من مسؤولة السوسيال، شوفوا المصادفة قبل بيوم من المظاهرة. الرسالة بتقول انه السياسيين بدهم يجتمعوا ب 22 الشهر لحتى ياخدوا قرار كرمال يمنعوني من اني اشوف ولادي، وحيخلوني بس، يعني شوفوا شو اوادي، حيخلوني بس ابعت لهم رسالة مرتين بالسنة. يعني كفيتوا وفيتوا يا جماعة. من هلا قبلكم ان القرار حيكون لصالح المنصفين السوسيال الفاسدين والسياسيين، حيكرروا انه ما بقى اشوف ولادي او احكيهم، لانه الناس مش عادلين، ولانه حرقنا الشارع صاروا بدهم يعاقبونا لحتى نوقف التحركات. وشوفوا الصدفة انه بيبعتوها لهيدي الرسالة قبل بيوم من المظاهرة لحتى يشكوني على المطالبة بحقوق جميع الاطفال وحقوق جميع الاهالي المتضررين. انا بقلكن كل ما عم تتصرفوا معنا بهيدي الطريقة الخبيثة، كل ما حيزيد عنا عناتنا، كل ما حنتأكد أكثر وأكثر إننا ماشيين بالطريق الصحيح، لأنه لو ما نكون خايفين من الفضايح ولو ما نكون عارفين حالكم غلطانين ما كنتوا تنتقموا منا وبتعابونا بحرماننا من أطفالنا. اتسرب لي معلومات من البرلمان وقالوا لي بالحرف الواحد كملوا، حيضغطوا عليكم أكثر وأكثر، بس الوقت قرب لحتى يرضخوا لمطالبكم المحققة. وقالوا لي انه السياسيين الكبار هن يلي عم يضغطوا وعم يعطوا الاوامر للمسائل الصغيرة لحتى هن يعني يبلشوا يضغطوا علينا، لانه هن ما بدهم حدا يدق بقانون الالف ايه. بس السؤال هو شو مصلحتكم وليش كل هالاستماتة على هيدا القانون؟ هل لأنه أكثر المستفيدين من هيدا القانون؟ تجارة هن أنتو؟ أو لأن البعض منكم شركة مع هيدي الشركات الخاصة يلي عم تنخطف أولادنا وتنحط عندهم؟ أو في مخططات وأيادي أكبر منكم يا سياسيين وعم تضغط عليكم لحتى ما حدا يدق بهيدا القانون؟ نحن منطالب رئيسة مجلس الوزراء السويدية انه تنصفنا وتنصف اطفالنا، ومن قال يا رئيستنا كيف عم تشوفي كل هيدا الشيء وما عم تتحركي؟ كيف تارك الموظفين الفاسدين عم يشوهوا صورة السويد وساكتة؟ كيف عم تمنع؟ كيف ما عم تسمعي صرختنا، صرخة شعبك، وبعد ولا مرة أخذت المبادرة لمقابلتنا لا تسمع معاناتنا. أنا بعرف أنه حتوصلك رسالتي، وبتمنى أنك تستدعينا وتسمعي منا وتشوفي كمية الظلم يلي عم نتعرض له نحن وأولادنا. هيدي القضية بالنسبة لنا قضية مصير، نكون أو لا نكون، قضية حياة أو موت، لأن حياتنا ما بتعني لنا شيء بدون أطفالنا. وشكرا لكم. دين الأمة ربيع، دين الأمة ربيع، دين الأمة ربيع. Come on!
قلنا ورجع رجع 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 هيا رستن سوسان توبن هي مالما هي هيموني هلا زولي سوسان السول هيت يو كومي فروم بونسلت جروندارن في بونسلت تاك فور ني كومن هيرتا او شالك تيل ير ما سيري دو اي ميديا ات اي راسيستيس فروغا او ات ده هار ا konspirationsteorier. Det är inte, det är fakta det som händer. Det är inte konspirationsteorier och det är inte en rasistisk fråga. Det är bara det att ni har modet som står här. Ni har inte de svenska. De vet vad myndigheten kan göra. Och ni är strunga som står här. Och jag tackar er för det. Och jag tänker hålla ett tal för alla barn som har mist livet på grund av socialtjänstens omhändertagande. Barn glöms och utsätts för övergrepp. Barn vårdas och dör. När socialtjänsten omhändertar. Det är fakta, inte konspirationsteorier. Vi har slaskvärmen. Över 200 000 barn på ett år, de glömdes och trillade mellan stolarna på socialtjänsten. Vi har Björkbacken flickorna som barnvårdades och blev utsatt för övergrepp. Vi har stubben på VB-hemmet. Vi har processer igång idag, rättsliga processer för dessa barn. Vi har lilla hjärtat, Esmeralda, det känner vi alla till, hur hon dog. Hon blev invirad i plastpåsar med silvertejp, hittades 3 dagar efter, död. Hon var omhändertagen, hon blev förd till ett hem och dödades. Vi har Sofia, flickan bakom pansarglas, hon var placerad 33 gånger. Hela Sveriges alla föräldrar ställer sig upp och
allons vous déclarer pour Tili. Il y aura 5 permis sociaux from 2004 till nu. Min dotter hon är här, hon står framför mig. De tog min dotter. Jag ska inte prata så mycket om min dotter. För jag tycker sin om så många barn i den här samhället. Vad är politikerna? Vad är politikerna? Katrin Sandfeldt, ja, men vad är hon? Socialdemokraterna. Allihopa, de här politikerna, jag ska tala för er. Vi ska inte tro att... Vi ska, ja, nu är det så att politikerna i Malmö, vad är de? De är orsaken till att de barnen blir tagna. Vi sitter här och tror att vi ska kämpa mot där borta. Det är politikerna här i Malmö som är orsaken till att detta omhändertagande av barnen. Och sen när det händer här, Katrin Sandfeldt, kommunordförande, hon låtsas ingenting som har hänt i Malmö. Det händer en massa helvete för många Malmöborna. Barnen blir omhändertagna, blir våldtagna, några blir sexuellt utnyttjade. Vi sitter här och låtsas om det. Talan, jag vet, de vet vem jag är. Jag är mycket kritik i den här staden. Jag har bott här för länge. Men jag tycker synd om de här barnen. Jag lovar, jag gråter. Jag lovar, det handlar inte om ni står här. Jag ser de här barnen, jag gråter. Ni förstår inte, jag har träffat 500 barn sedan 2004 här i Malmö. Jag träffade dem på gatan. De har rymt från de här HIV-hemmet. De säger till mig, vad ska jag ta vägen? Jag ger dem lite pengar. De springer till Göteborg. Jag tittar sin om dem. Vi sitter här och låtsas om det. Det här handlar om rasismen finns i systemet. Vi kan inte låtsas om det. När jag hörde några talare säger, ja, det är inte rasismen. Det är rasismen finns i systemet. Ja, rasismen finns i systemet. Rasismen finns i systemet. Vi kan inte låtsas om det. Om justitieminister, om han vet vad som pågår i den här samhället, han ska ta reda på. Justitieminister och polischefen, kom in, men de vet, politikerna vet, det är de som är orsaken till. De säljer våra barn. De tar de barnen och sen kommer till socialen. Och sen i socialnämnden och sen förvaltningsnämnden. När du kommer dit, du har ingen chans. Och du ska överklaga till kammarrätten. Kammarrätten, de bara skrattar åt dig när du kom dit. De tyckte, ja, du har ingen chans. Du har ingen chans. Och de säger, ja, VO, vad är det? IVO. IVO är ingenting, det är bara bajs. IVO är bara bajs. IVO är bara bajs. Jag heter Sambu, men de kallar mig Sami. Jag säger till dem, IVO är bara stor bajs. GO, Justice Ombudsman, GO också är bajs. Jag ska tala för er. Och sen EU, när du överklagar, de säger till dig, gå till EU. EU är där stor bajs. EU är stor bajs. Vad ska vi göra där IVO? De ska lösa problem här hemma. Vi behöver inte gå till EU. What the European Union. Now I go to the English. You know what? We are not going to compromise about this sort of situation. Because it's too many things that is it's a big shit that's going happening in this country. We are not going to tolerate it. No more. No violence, but we are telling them, you know what, we cannot take it. Many people are suffering in this country. Mothers are crying. Fathers are crying. People are running away from this country. Yes. We love this country. This is our home country. We are not going nowhere. We want to see that justice is maintained in this country. Yes. We will never move. Don't ever move and say, I'm going to park and leave this country. Let us fight our rights in this country. Yes. We are here. This is our home. We have no other home. Don't tell your kids that we are going home. This is your home. Yes. You are not going nowhere. And if they want to attack us, we tell them, you know what, it's not about the Swedish, all of them. No, but there are some of them, they are ready to kill. They take these kids and place them in these social homes, and they are sexual abuse, some of them. That's my daughter here. Look at my daughter. See, her and daughter, who don't took in a film. Oh, you're freaking the trip for her. You're freaking the trip for her. Oh, don't lost her in a room at... Fem dagar i veckan. Fem dagar hon sitter hemma i rummet. Hon gjorde ingenting. Ingen mat, ingen skola, ingenting.
De kommer dit som en hund. Vad gör du? Och så kommer de och tittar på henne och så lämnar henne. Titta på vad de har gjort henne till en handikapp. Handikapp! Efter de placerar de här ungdomarna, när de kommer hem, de blir som en handikapp. De ger dem medicin, massa skit. Vad är det för? Vi kan inte acceptera det. Jag säger dig, jag är inte rädd för någon jävel. Jag är min allvar. Jag tycker, vad jag säger här, jag står för dig. Det är inte ni, men jag står för vad jag säger här. Jag tycker det är för jävligt. Det är för jävligt att de ungdomarna placerar dem på sådana ställen. Jag är eye och ledsen. För det, min dotter är här, men hon blir inte normal. Det tar tid. Och så ska de komma med sina psykologerna. Och de ska komma med sina utredning. Bara stor bajs. Yeah. Och sen när du skulle, när socialen tar dina barn och du behöver de handlingarna, du får ingen handling för det. De säger, när du ringer, de svarar inte. När du ringer, de svarar inte dig. Det här är någonting, speciellt om du inte kan svenska, du förstår inte systemet. Jag förstår systemet och jag kan försvara mig vad som helst. Jag bromar inte, för jag har läst lika mycket som dem. Och polisen måste förstå en sak, det är inte socialtjänsten som ska utreda ut brott. Ja. Det är inte socialen som ska utreda om det begått brott. Det är polisens jobb. Men socialen, det är de som anklagar och sen blir de utredare. Hur ska det kunna gå? Det går inte. Polisen, det är de som ska utreda. Tack så mycket. أنا أخذ مني ثلاثة أطفال وقضيتها تبدأ من 2006 وأنا جزائري وأريد أن أوصل كلامي إلى كل المسؤولين وعلى أولادي الذين اختطفوا هنا في السويد. زوجتي جزائرية الأصل، تأتي أختها من سنة 2006 جزائرية وباعت دينها وتحولت من الإسلام إلى النصارى، وأخذوني وأخذوا أطفالي. أول بنت أخذوها ولدت بمدينة كريستيانشتاد ومنعوني حتى الزيارة من أجلها، وقاموا السوسيال بأخذها مني بالقوة ويدعون أن زوجتي مريضة وعندها انفصال بالشخصية ديسوفريني ودوم توقي تفريا أبار من أمان تسيروا عندها ابن الثاني، يعني ولد ابن الثاني في المدينة قبل 2011، ولد بمدينة لينشوبينك. بعد ثلاثة أيام يدخلوا علينا الشرطة ومع مسؤولين من السوسيال وأخذوا مني ابني وعمره ثلاثة أيام وعده الآن 13 سنة، وابنتي عمرها 16 سنة اسمها كما سموها أنا بركان، ولكن سموها على اسم أمها كاسمي هنا، وهي ساكنة بعيدة مش بعيدة عني من هنا في بنك فلور، وعمرها 16 سنة وما رأيتها عندها 14 سنة وما رأيتها. وفي سنة 2011 قبل خروجي كانت عندي هناك باش نحضر هنا في هذا المكان من أجل المظاهرات. يأتوا عندي الشرطة إلى البيت فيأخذونني ويقتادونني إلى السجن وعذبوني بالكهرباء، وعندي صديق وهو شاهد وجاء خرج من العدو أكاس إذا هو هنا وحاضر، واقتادوني وعذبوني بالكهرباء حتى لا أتكلم على أولادي. وعندي ابني الأخير ولد في الجزائر، أتيت به إلى هنا من سنة 2013 واقتادوه وعنده الآن 9 سنين ويضعونه كمان عند أختي هذه لتسمى كاسمي سعيدة وساكنة في بنك فلور. وأريد أن أوصل كلامي إلى ابنتي وأولادي أن يسمعونني أنني جاهدت قبلهم 16 سنة وأعطوها صورة عني كأنني إنسانا مجرم وإرهابي وغيرها من ذلك. وأنا عندي 20 سنة بالسويد وأكثر الناس فهم يعرفونني هنا، ليس لدي شيء أو سوابق عدلية أو يوما دخلت فيه إلى السجن فسعيت على ذلك. أتدرون يا إخوتي المسلمين، نحن مستحقرين، نحن ضالين،
نحن حطموا وحطموا كياننا جميعا. يوجد عندي 32 محامي هنا بالسويد، ولكن من غير جدوى. لما يريدون يا نار ابني يقول لي اذا شئت نضع لك ان ترى هذا الفيديو وكانني لكوكب من كواكب غير كوكب الارض، فيجروننا وابنتي ما رايتها 14 سنة ما رايتها، وهذه كاسمي سعيدة المتنصرة جاءت الى المحكمة بكريستنشتات فقالت لهم جسمي ان كريتياس بعمل، يعني تقول لهم انني انا نصرانية فلست مسلمة. وكانت هناك 25 من الكنائس فأتوا إلى كريستنشتات وكان لي أنا حرب مع الكنيسة، فسعيت إلى كل المحامين هنا. يا إخوتي المسلمين نحن مستهدفين، يا إخوتي نحن مستهدفين، ويجب أن عزتنا ونصرنا أن تكون مع الله. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، فنحن لسنا كمجرمين كما يظنون هما. فأخذوا مني أطفالي، رأيتم بنتي 16 سنة 14 سنة ما رأيتها، أتوا بابنتي في سنة 2006 كانوا يأتون بابنتي وأنا الذي أغير لها الكوش بعد 3 أيام، وكلما يأتونني مني أب ومني أم فأخذوا مني أطفالي وما أرادوا أن يعطونني. ولما يأتون إلى المحاكم ما في قاضي أن يريد أن يعطيني حقي، بس يقرأ تلك الأوراق ويسمع ما يقوله السوسيال، ولكننا كلامنا غير مرغوب، ولا يسمعنا وجهي كلمتي إلى ابنتي. يا حنا يا ابنتي إذا كنت تريدي فهذا أبوك، أنا ما نسيتك يوما، ولكن هم الذي أنسوك عني فيقول لك أن أبوك مجرم. هو أبوك لا يملك شيئا إلا الدعاء إلى الله، والله هو النصير ولا غيره. يا أيها الحكومات السويدية، هذا عار عليكم أن تضعوا تلك الصورة، وتستحقروننا وتأخذون أولادنا منا. والله ما تنجو من الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. كلمة سمينا يا جماعة،
lyssna, vänta, snälla, kan ni vara snälla? Kan ni ta det lugnt? Låt dem bara sitta här, låt dem bara sitta här, snälla. Lyssna nu här, kan ni, men lyssna nu här, det här gör det till, om alla ska prata, kan ni ta det lugnt? Alla går bara till det här. Salli anna vi, salli anna vi. Alla är salat och salat. Alla killar, killar, alla salat och salat. Vad visst har skit? Ring, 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 ring. Jag vill bara säga en sista sak. All respekt till alla. Kram en alkohol. En ursito. Jag tackar högt till alla. Jag ska skicka en sista budskap till dessa politiker. Jag vill bara säga en sak. Det är ett ansvar att titta på dessa människor. Det här är inte muslimer bara. Det här är kristna. Det här är svenskar. Det här är människor som har blivit berövade på sin kärlek, på sina barn. Så jag vill att ni ska tänka och börja undra varför vi har dessa problematiken. Vi vill att ni ska säkerställa och ställa ansvar på tjänstemannaansvaret. Och även dessa socionomer som kom felaktiga beslut. Ni har statistik, men vi är också människor här som kommer aldrig sluta köpa på sina barn. Därför, du som är Lena Hallberg, du går ut med information och kallar dessa islamister. Det här är människor, de är medmänniskor och de är mänskliga. De kommer aldrig ihop med sina barn. Och jag hoppas att nästa manifestation i Stockholm, att alla kommer dit och att alla visar tillsammans för barnet. Alla barn är lika värda. Om du är muslim eller kristen eller juden, vi pratar för alla. Även de svenskar som inte är här, för de är rädda. Men vi har kommit från krig. Vi kommer aldrig ihop. Vi kommer till för rättigheter och mänskliga rättigheter och barnens rättigheter. Jag tackar till alla. Jag hoppas att vi kan alla samarbeta till nästa gång. Lite bättre för säkerheten och för syftet. أنا اللي فاضت خمس أطفال اللي اكتشفته بالإعلام السويدي يا أخواني نفس التحقيق تبع السوشيال. الإعلام السويدي يكتب على كيفه دائما الأهل مجرمين، الأهل إرهابية، الأهل ما بيعرفوا ربوا الأطفال. فرجونا أنتم شو ربيتم أجيال وأطفال؟ أنتم اللي علمتم أطفالنا المخدرات وعلمتم أطفالنا وعلمتم أطفالنا كل شيء سيء. دورم كل الحقائق يا أخوتي. الإعلام السويدي العربي أنا طلب مني أطلع على الاستديو تبعه مقابل مادة لحتى أقول أنه أنا ضربت أطفالي لحتى السوشيال أخذ لي أطفالي. أقول له أنت كاذب كاذب، أنت عم تبيع ضميرك. ويدلسوا علينا، وبالإعلام الخارجي صاروا يقولوا أنه نحن مندسين ونحن إرهابية. نحن عم نطالب بأكبادنا، عم نطالب بأطفالنا. نحن ما عندنا أي أخطاء. عطونا أطفالنا وطردونا من هالبلد. عطوني أطفالي وطردوني من هالبلد. نطلب من البرلمان السويدي أنه يفتح تحقيق بهاي الملفات المسكرة وأخطاء بهذه العائلات. ما في أي تحقيق. السوشيال مجرد موظفة من السوشيال حقها فرنجين جاية تعمل براكتيك علي وعلى أطفالي. تحقيقاتها كلها تكذب يا أخواني. والله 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 طفلي يبكي علي يقول لي بابا خذني على البيت، وموظفة السوشيال بتقول الطفل يخاف من الأب ويخاف من الأم. شو ذنبنا نحن يا موظفة السوشيال؟ أنا أقول كل شخص
عربي شريف يتوظف بهذه المؤسسة الفاشلة يكون فاشل، يكون فاشل. وسلامي لهذا اليمني اللي طلع على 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 المحطة الكومبس. انت بتعرف حقوق الاطفال يا مجرم، يا مجرم. طفلي رضيع اخذوه من بطن امه. روح شوف اطفال اليمن، شوفوا وين، شوف العدل باليمن، بعدين احكي باطفال اللي عايشة بالسويس. وين العدل يا خنازير؟ وين حقوق الانسان؟ لك كلبة، كلبة جرو، كلبة جرو جرو جرو، الجرو تبع البسة تبع الكلبة. لك بالسويد اذا عندك كلبة وتبيع، تبيع الجرو تبعها، اقسم بالله تتحاكم. وين حقوق، وين حقوق الانسانية من غرفة التوليد؟ من غرفة التوليد تم سحب الطفل، اقسم بذات الله من غرفة التوليد. لك حرام عليكم يا عرب، يا سعوديين، يا عربيين ارحموا العالم. لك المسجون، المسجون القاتل، القاتل اللي حق يشوف طفله. انا شو ذنبي ما اشوف طفلي؟ لك انا شو ذنبي؟ لك اعطوني طلقه وريحوني. لك حرام عليكم، اعطوني طلقه وريحوني. عم تموتونا بنهار ميت موتة. يا برلمان السويدي، يا وزيرة السويد اللي عم تطلع بتقولي ما في هيك شيء بالسويد، ما في شيء هيك بالسويد، هاي العالم كله كاذبة. أقول أنتم الكاذبين، ما بتحقيق ولا. شوفوا يا أخواني، أنا صلي خمس من 2018، بلشت من شهرين وأنا أناشد العالم مظاهرات. تمنيت شخص من السوسيال أو من المسؤولين يدق علي التليفون يقول لي يا أخي تعرف أرجيك طفلك بسكوت. لك بس انا طالب اشوف طفلي واسكت. لك يا محلى حكام، يا محلى حكام السهلين، تحيه للسهلين. لك احسن بالله ارحم. لا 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 تحيه للسهلين. لك ارحم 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 ارحم. المجرم اللي حقوق وعلى مالي حقوق. والله يا اخواني من حرقة قلبي، انا من حرقة قلبي عم يطلع معي هذا. تحية لاخواني الفلسطينية. انا ضد الصهيون، ضد بس الطفل يا اخوتي. يا جماعة كل واحد من هول الأهالي عم بتكمشوا بقشة، لو مين ما كان. أخوتي، أخوتي والله من حرقة قلبي، وأنا أعتذر، أنا أعتذر يا أخوتي. Både mådde dåligt under lång tid på grund av pappans trakasserier
upp krishjälp till barnen, men vi fick ingen hjälp någonstans. Varför? Varför? Det är frågan jag ställer mig gång på gång. Jag blev inlagd en vecka på sjukhus. Under tiden ringde socialen och meddelade om att de skulle ta mina barn. Men vad? För att jag var ett brottsoffer som inte fick stöd och hjälp. För att jag, som jag och familjen behövde. Pappan och övrig familj tog hand om barnen. Ändå skulle barnen sättas på akut vårdhem i Göteborg.